Att ha med konstnärer på expeditioner är en gammal polartradition. Från början så var tecknarens uppgift att dokumentera det man upptäckte. Idag är konstnärerna friare. Det handlar inte om vetenskapligt avbildande utan om att tillföra en annan dimension, ett alternativt sätt att skildra polarmiljöerna. Sedan Antarktisexpeditionen 1988-89 så har Polarforskningssekretariatet haft ett särskilt konstnärsprogram. En utomstående jury föreslår en eller flera konstnärer som får delta i expeditionerna. Medlem i den allra första juryn var Bertil Jansson från Naturhistoriska riksmuseet. Ja, jag blev utmanad. Jag frågade och jag tyckte det var intressant och spännande att få göra en insats. Och då hade jag precis innan mött en svensk konstnär som jag tyckte var väldigt duktig, nämligen Lars Lerin. Jag såg hans bilder på en utställning på Sveavägen och tänkte att det här är något som passar för denna expedition. Mm. Och sen valde du någon mer? Sven-Erik Jakobsson. Mm. Och till exempel. Och han var stramare, men väldigt duktig grafiker, pedagogiskt intresserad. Idag är himlen mer målerisk, inte så platt som igår. Molnen lutar sig mot fjällvägarna och morgonsolen målar isgavlarna grårosa. Packisen är kompakt, uppskruvad till ogenomträngliga murar. Dagen går. Stenar bråkar i isen, tvingar sig fram några fartygslängder. Stoppar. Slår back för att komma vidare. Jag känner stötarna mot isen i kroppen. Tidvattenströmmen motarbetar oss med flera knop. Helikopterna gör några svep kring Vegaön på spaning efter en väg ut. Ljuset är totalt. Det löser upp konturer för vanska perspektivet. Till slut stryker jag täckvitt över hela arket. Jag satt där i godan ro och målade på en akvarell utav där jag såg packisen och Seymour Island. Och sen så på en halv minut så frös hela alltihop. Alltihop frös. Det var en viss känsla just när det frös. När allting liksom blev som kristaller över hela pappret. Och jag hade ju ingen styrsel. Det fanns ingenting att göra mer än att lägga det under närmaste container och gå in och besluta sig för att dagen var avslutad. Medan Lars Lerin använde polaroidkamera för att fånga det som inte hann bli till akvarellmålningar genast under Antarktisexpeditionen, så hade Sven-Erik Jakobsson, som gärna arbetar med etsningar, ständigt ett skissblock i fickan. Flera stycken blev det, som han fortfarande har kvar. Men det unika med den här resan, det var ju att dels var den så pass lång, det var ju nästan 2 månader. Och dels så var det så pass rymligt, även det var både Lars Lerin och jag var i samma hytt, så kunde jag göra etsningarna på båten, vilket ju var lite ovanligt. Det ställde ju till ganska stora problem ibland. Till exempel hade ju inte vi uppfattat hur stormigt det egentligen var, så att i och med att jag etsade så hade jag alltså järnklorid som jag etsade i duschrummet. Och den allra första stormen
då var det så att den kom plötsligt en kväll vid 11-tiden, drog det igång ordentligt. Först åkte min säng rätt in i duschrummet, för den släppte den där kroken. Och sen hörde jag ju bara hur det sa splash. Och det betydde att järnkloriden och det karet som jag hade, det for upp efter väggarna, så jag fick faktiskt skura duschrummet sen hela dagen efteråt när stormen hade bedarrat. Raden av konstnärer som följt med på expeditionerna sedan dess är lång och uttryckssätten har varit många, som foto, film, ljud, text, bild och dans. Eva Lilja, koreograf och professor i koreografi, deltog 2002 i expeditionen Arctic Ocean som konstnärsstipendiat. Hon var intresserad av hur människors rörelsemönster varierar i olika klimat och vad som händer när man utsätter sig för det extrema. Att vara ute på isen och arbeta där kylan är en faktor, där vinden är en väldigt stark faktor, men där det ändå i allt avgörande var den här intet. Det finns inga djur, det finns inga fåglar, det finns ingenting. Alltså, det är 3000 meter djupt hav under den där hinnan som man går på. Där jag trodde att allting skulle bli trångt och ihoptryckt och begränsat sådär. Det blev precis tvärtom. Det blev väldigt stark dynamik och hård fysisk ansträngning. Och bara att stå. I vissa dagar var det helt omöjligt att stå. För det blåste ju så förbannat. Alltså den här flata ytan. Den här otroligt vackra vita. Alla vita färger på en gång. Man fick ju ta i sig, man höll på att svimma bara för att stå upprätt, va? Eva Lilja berättar att hon från början upplevde att hennes konstnärsprojekt för expeditionen var ifrågasatt av en del av forskarna. Men när hon fick tillfälle att ordentligt förklara vad det egentligen var hon ville göra under resan, så blev förståelsen bättre. Det var en väldigt bra mottagande och introduktion till själva expeditionen. När vi också provbodde isbrytaren under ett par dagar uppe i Luleå. Och det tror jag var väldigt betydelsefullt för mig. Också för att jag då blev konfronterad med de andra forskarnas fördomar mot mig som konstnär. Så kan man ju säga. Flera var ju väldigt provocerade av att jag skulle med. En koreograf. Vad ska du göra? Ska du studera oss? Eller? Många kände sig väldigt utsatta av min projektbeskrivning. Men under den här helgen så fick vi chans att presentera våra projekt också. Ja, jag fick chans att ge en bild av vad det är jag söker i mitt arbete med rörelse. Och efter det så upplevde jag att det blev betydligt lättare att tänka sig denna tid tillsammans. Under resans gång kom Eva Lilja att ha spännande samtal med forskarna, där hon insåg att det fanns stora likheter mellan hur forskarna och hon själv arbetade. Liksom hon drev de sina projekt med nyfikenhet och envishet och hela tiden sökte de efter nya insikter och var beredda att ompröva gamla. Men Eva Lilja hade också ett stort utbyte av att möta besättningen ombord på Oden. Jag tyckte om att vara i maskinrummet och kolla in maskinisternas jobb och en av dem spelade in en rockvideo på mig. Jag hade filmat mig i smyg när jag var ute på isarna och jobbade. Och sen musiksatte jag till rock'n'roll. Det var hemskt kul. Inte alls vad jag själv höll på med. Så att jag har fått lite sån här efterklang. Jag har också besökt båten. Jag har haft kontakt med besättningen. Mer än med forskarna faktiskt. Du sa förut att resan förändrade livet för dig. Hur då? Att mitt i livet få ägna 2 månader åt fördjupande arbete och tankeprocesser i total avskärmning. Vissa går i kloster, jag gick på en isbrytare. Det var väldigt värdefull tid där jag befann mig i min karriär. Det gjorde till exempel att jag bestämde mig för att söka en professur för att fortsätta forska.
Ja, det fick en väldigt massa olika konsekvenser. Vad har du med dig fortfarande? Eller har du med dig? Jag tror inte det går många veckor som jag inte tänker på den där resan på ett eller annat sätt. Det är någonting med tomheten, tystnaden, avskildheten. Det fanns ju stunder när jag tänkte att jag skulle bli kvar där uppe. Alltså på allvar, utan det är liksom inget. Det var så stor upplevelse att jag tänkte, har jag varit med om det här, nu är det redan, nu räcker det. Man fick lust att lägga sig bakom en driva och ligga kvar. Va? Det var en väldigt storslagen upplevelse. Ödmjukhet. Några år senare under expeditionen Beringia 2005 var författaren Majgull Axelsson en av de utvalda konstnärerna. En obestämd längtan till isen lockade henne att söka stipendiet, och resan resulterade senare i romanen Is och vatten, vatten och is. En bok som kom till i bästa möjliga omgivning, enligt Majgull Axelsson. Min enkla åsikt är att man borde ha isbrytare som går upp och ner i Östersjön hela vintern och så fyller de med författare, för det var den absolut bästa arbetsmiljö jag någonsin har haft. Den här väldigt lilla trevliga hytten jag hade, som jag då hade, jag fick ju en ensam hytt för just för att jag skulle kunna arbeta. Och snyggt och prydligt omkring mig där inne. Bara att gå ut och så träffar man en väldigt massa trevliga människor som man kan prata med, så kan man gå ut och ställa sig på däck och fundera, granska både inåt och utåt så att säga, det man håller på med. Och sen ja, detta att man inte behövde tänka på mat eller någonting annat, det var oerhört suveränt. Så det var nog den bästa arbetsmiljö jag någonsin har haft. Hur påverkades du av forskningen som pågick på forskarna? Jag kan ju inte påstå att jag alltid riktigt förstod vad det var de höll på med. Men jag tyckte det var rätt intressant och iaktta dem som personer och se hur de resonerade kring olika typer av frågor. Det var också intressant att titta på hierarkier. Hur sjöfolket byggde sina hierarkier och hur forskarna byggde sina hierarkier. Och det där var ju högst improviserat. Det var ju sånt som jag bara kunde gå omkring och iaktta och fundera över. Men det tyckte jag var oerhört intressant. Just att stipendiaten har förutsättning för att uppleva något intressant, att få ut något extra av miljön, forskningen eller de andra expeditionsdeltagarna, det är ett av de viktigaste kriterierna när juryn väljer vilka som ska få åka med. Det berättar konstprofilerna Beat Sydhoff och Hans Dylén. De har båda suttit i konstnärsjuryn på senare år, och de hävdar att man nästan alltid ser en förändring hos konstnären efter resan. Jag kan tänka mig att konstnärer som arbetar mycket med ljus har en stor glädje av det här, för att det är ju en alldeles speciell del av det hela. Och sen finns det ju också andra sidor naturligtvis. Det är väl lite att vad man som jurymedlem säger, att det här tror vi, den här konstnären kommer att få ut någonting av det här. Det är väl det är vad vi försöker hitta. Mm. Någon som den här medverkan på den här expeditionen kommer att ge någonting. Det kommer att resultera i en utveckling för den enskilde konstnären. Mm. Precis som Beat säger, att ljus, det här, vad kommer hända med den här konstnären som får uppleva det här ljuset? Det kan vara att vad kommer hända med den här konstnären som ska leva i den här ganska komprimerade miljön med ett antal vetenskapsmän på ett litet område? Vad kommer hända med den, om det är någon skrivande till exempel? Kommer han beskriva eller hon beskriva den här skeendet? För oss är det väldigt roligt. Vi leker med tanken och har hemskt roligt i det här arbetet. Vad kan hända? Hur ska det vara?
Det är ju egentligen så att vi tycker att vi som jurymedlemmar borde ha fått åkt med på varsin testresa så vi kunde ha bedömt det här bättre. Nej, men det är lite intressant det här du säger med själva miljön. Jag tänker på det, det finns ju ljud i alla miljöer. Och det måste ju finnas mycket speciella ljud när man kommer i en sån miljö. Jag tänker på de som arbetar med musik och ord och så vidare. Och även rörelse, dans och så. Så att vilket område det än är så finns det ju alltid någonting i den här miljön som man aldrig har upplevt förr. Och som stärker då en viss ska vi säga, gestaltningsprocess. Va? Och där tror jag de har fått ut kolossalt mycket. Och sen är det naturligtvis livet ombord också naturligtvis.